Allihopa! Så här ser det ut idag. Nej, inte idag. Jag menar nu. Typ nu. Mitt hår var här när jag klippte det. Det är typ tunt här nere. För jag vill liksom nöta lite grann. Och så uppklippte jag ganska mycket så det är lite lättare att få. Alltså vad ni har. Ja, så just nu sitter jag liksom på musik. Och om ni har musiken så är det en tjej som uppe i bakgrunden. Men imorgon är det torsdag, vi har gympa orientering och vilket det ska suga på. Men ja, vi hörs.